Hej och välkomna till del två av Kulans Photoshop. Kulans Photoshop-stund. Idag tänkte jag alltså photoshoppa era ansikten till de mest snyggaste skapelserna ni någonsin kommer att ha skådat. Och ja, jag tycker vi sätter igång. Här har vi ser direkt en jävligt professionell bild från Kevin Jönsson. Och du har inte skrivit vad du vill att jag ska göra med dig, så därför tänkte jag frilansa lite. Och jag kände direkt att din mössa sitter lite för långt upp. Jag tycker den ska åka ner faktiskt. Låt mig demonstrera. Okej, då ska vi se här. Här har vi alltså din lilla hatt. Den tycker jag då alltså, den ska gå ner lite. Alltså det här är egentligen jävligt, alltså lätt. En lätt grej att göra. Men det blir jävligt snyggt. Sådär, bam! Nu har du en lite längre misse på dig. Vilket gör det blir lite mer mystik i hela bilden tycker jag. Så att, good job. Det är roligt. Här ser jag direkt härifrån Marcus Nordström. Här har vi exakt samma dilemma. Så att jag gör bara lite snabbt. Jag tycker att mössor får alldeles för lite fokus i dagens samhälle. Sådär. Du fick också en liten, lite schysstare mössa tycker jag. Mystiskt. Okej, här har vi Max. Han skriver, har alltid drömt att bli en astronaut med Jonas vid min sida. Och jag kan inte göra något annat än att få dina drömmar till uppfyllelse. Jag ser redan direkt att jag tycker du rockar ganska bra, alltså skumhår. Så det vill jag ha kvar. Så det här! Det där gick jävligt bra, det var bara att sätta fast den på huvudet. Så, nu är du alltså bredvid Jonas som astronaut. Det här var en väldigt vacker bild alltså. Den här kanske jag ska roma upp och sätta upp på min vägg. Väldigt fin. Nej, nu kom Kalle efter till mig så jag såg inte det. Det här var inget bra. Det här är inget bra alls. Hans öra är lite fuckat där. Det måste jag ta bort. Ja, det är lite, vänta. Så! Nu har jag rätt framme. Mycket vackert. Här ser jag väldigt fantastisk bild på Benjamin och Sebbe Stax ser det ut som. Det enda som saknas här. Ja, det är alltså lite extra Sebbe Stax. Sådär. Då har vi två Sebbe. En dubbelt så bra bild skulle jag säga. Mucho grande. Här har vi en bild från Rasmus och allt jag egentligen hör när jag kollar på den här bilden är ju självklart. Fan vad äckligt! Tan, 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 tan. Sådär! It's a beautiful, beautiful Thomas the Train. Innan. Efter. Vackert. Ja, när jag kollar på den här bilden av Gabriel, jag känner direkt lite Michael Jackson-vibbar faktiskt. Jag vet inte varför. Men det kan nog bli fantastiskt. Så att jag ska försöka få det efterlikna Michael Jackson i hans alltså, värsta esse. När han var alltså 100% plast och ja. Ni förstår vad jag menar. Det här är typ. Nej, jag tänker mer typ när han har alltså vänta, när han har sånt här tror jag. Aha. Sånt här bara sjukt. Det är läskigt. Det är fest hos Kulan. Är det Michael Jordan? Nej, Michael Jackson. En galning. Yeah. Karin, men vadå, känner inte du lite att det här ser ut som, alltså man kan få honom som Michael Jackson, jag vet inte varför. Uh-huh. Jonsson kände också de vibbarna. Jag kände inte det. Jag kände det spontant, när jag kollade på honom, jag vet inte varför. Är det bara jag, eller svara i kommentarerna, när ni såg den här killen, Gabriel, tänkte ni också på Michael Jackson? Fy fan. Vadå, den här Nelson ser ju exakt som Jackson. Nu börjar bli något här faktiskt. Så, och voila! We got a Michael. Vi kallar Michael Braxton in the house. Det var inte min bästa skapet så här, men jag vill ändå påstå att det blir ganska fint faktiskt. Så nu vet du det. Ifall du någonsin vill ändra stil så ser ut som Michael Jackson så ungefär så här hade du sett ut. Ja, Melinda. När jag kollar på den här bilden, jag känner jag vill få fram ögonbrynen lite mer. Man vill verkligen se dem, att det ska poppa. Förstår du? Det är det jag arbetar med, det är det jag gör. Jag vill att saker och ting ska lysa igenom mer. Så att det är ingen snack om saken. Man ska kolla på den här bilden och tänka, jävlar, vilka ögonbryn. Och det är exakt det jag tänker lösa till dig idag. Okej, Melinda. Vi börjar med att skära ut dina ögonbryn. Och sen nu börjar vi med ifyllnaden. Jag vill att ändå att de ska vara... Åh, jävlar vad stämmer det.
Man kanske ska satsa mer på bredheten än självaste längden på dem. Ja, nu har i alla fall, nu är det något som poppar liksom. Alltså det är något som sticker ut i bilden och det är det jag jobbar för som sagt. Så att det här, absolut, det här är väldigt vackert, ett vackert porträtt av dig vill jag påstå. Jonathan Persson, jag skulle vilja ha lite brudar och kanske sitta på ett mer exotiskt ställe. Och jag känner, vem skulle inte vilja det? Så absolut att jag ska lösa det för dig, inga problem. Okej, jag säger redan från början att du har ju faktiskt alltså, själva sig grunden när det gäller swag och sånt där. Du langar ju en väldigt bra pose och sånt, så det är väldigt viktigt. Vi börjar med en ganska lätt sökning. Pool with chicks. Det var inte exakt det jag letade efter. Det här är faktiskt pool with chicks. Utan tvekan. Inte den typen av chicks jag är ute efter. Okej, då har vi hittat bilden jag vill ha. Där är alltså bilden. Och nu ska jag få in dig bland de här tjejerna. Lejande guldbruna ögon. Sådär brorsan, nu sitter du med dina bitches in the pool. Jag tycker det blir jättebra, alltså. Jävligt bra. Du ser ut att njuta i alla fall. Och de ser ut att vara jävligt glada, så det är huvudsaken. Det här är värt att hänga upp tycker jag, absolut. En mycket bra bild. Mycket bra bild. Sådär, det var väl egentligen allt för Kulans Photoshop-resa. Vi fick till riktigt fräscha bilder tyckte jag. I alla fall hoppas ni tyckte det var kul att kolla på, så ses vi i nästa video. Puss på er!